Hej! Det har nu gått ungefär en månad sedan jag gjorde min ögonlaseroperation No Cut på vardera ögon i Malmö. Jag tänkte berätta lite om hur det har gått sedan jag gjorde operationen. På morgonen, då jag skulle göra operationen, så bjöd personalen in mig till ett rum och berättade lite om hur operationen kommer gå till, vad jag kan förvänta mig och besvarade på mina frågor. Det kändes som att de verkligen vill att man ska få en bra upplevelse och att ärlighet och kunnighet är väldigt viktigt för dem. Operationen tog inte alls lång tid, cirka 5 minuter. Och direkt efter operationen kände jag att det stack i ögonen. Och jag märkte att jag redan kunde se bättre på längre avstånd, även om min syn var rätt så suddig. Samma dag som jag gjorde operationen, men på kvällen, så började jag känna smärta i ögonen och det kändes ungefär som att man får sand i ögonen eller något annat som svider, men mycket mer intensivt. Jag förväntade mig inte att det skulle göra så ont. Jag började tänka, vad är det jag har gjort? Vad är det jag har gett mig in på? Denna smärtan varade i ungefär 2 dygn. Jag var också extremt ljuskänslig. Till och med i sängen, när det var helt mörkt, så kändes det som att någon lös med en strålkastare rakt mot mina ögon och jag fick tårar. Detta varade inte heller länge och påverkade inte min sömn särskilt negativt. Jag ångrar absolut ingenting att jag gjorde operationen. Jag hade gjort det igen. Det är en riktigt skön känsla att veta att man aldrig mer kommer behöva ta på sig glasögon eller linser bara för att man ska gå ut och träna, titta på TV, se en film eller utföra någon annan aktivitet som förutsätter att man kan se. Jag är hittills helt nöjd med min ögonlaseroperation.